hur pass kanten är när man går över så att det inte är löst. Försöka lotsa mig själv, fjädra med benen. Backa ut. Och där vill jag inte gå, jag vill nog gå här. Se det där lösa där. Det ser bra ut. Så. Jag har nog inte tänkt på ASAP-locken att den kan fastna på vägen ner. Ja. Ja, jävlar då. Men nu är det frihängen bit här. Jag tror jag satte på lite såpa för att vi skulle halka ner lite lättare. Spänna ut lite mer. Oj. Som du sa, det var hårt på väggen. Nej, det går inte att få något fäste på väggen inte. Va? Då går jag in och undersöker den här orten här nu då.
Såg det ut så här? Okej. Okay. Ja. Okej. Okay. Ja, man ser inte ens sorterna. Där ska orten gå iväg egentligen.